Då ska vi i denna genomgången gå igenom förenkla med potenslagarna, och då börjar vi med uppgiften 3 upp till en halv gånger 3 upp till en halv. Och detta ska vi kolla lite på potenslagarna. Vi har ju samma bas här, multiplikation. Vad händer med exponenten nu då? Då kan vi ta fram formelbladet. Här har vi våra potensregler och de står här. Vi ska nu i den här avgiften, då har vi en multiplikation, då ska vi använda oss av den där, och då adderar vi ihop exponenterna, det vill säga 3 upp till en halv plus en halv, det är 3 upp till 1, det vill säga en trea blir det här. I B, då har vi 5 upp till en tredjedel gånger 5 upp till 2 tredjedelar. Vi har samma bas här, multiplikation, samma potenslag. Det vill säga vi adderar ihop exponenterna 5 upp till en tredjedel plus 2 tredjedelar. Då har vi två bråk adderat med varandra. Då kollar man nämnaren. Har vi samma nämnare? Ja, då adderar vi ihop täljan. Så får vi 5 upp till 3 dividerat med 3 som är 5 upp till 1 som då är en femma. C-uppgiften. Då har vi inom parentes 6 upp till 4 och sen upphöjt till en halv. 1 dividerat med 2. Och då så har vi en annan potensregel att använda sig av. Då är det parentes där runt och då är det den här potensregeln. Och då multiplicerar vi ihop exponenterna. 6 upp till 4 gånger en halv. 4 gånger en halv, det är 2. 6 upp till 2 kan vi utveckla och skriva som 6 gånger 6. Och det är lika med 36. Sen har vi samma potensregel, potenslag. 2 upp till en halv, upphöjt till 6. Multiplicera ihop exponenterna en halv gånger 6. Det är ju 2 upphöjt till 3. Det kan vi utveckla som 2 gånger 2 gånger 2 och det är 8.